Först måste jag säga, då kändes det som att det var ju ingen kul. Nej. Det var nog min första reaktion i alla fall, att man tar bort vattenspegeln. Man är ju lite rädd för förändringar många gånger. Ja. Det är väl där man känner lite grann, kanske då oro, att myndigheter, de bara kör över. Så, för det är ett stort ingrepp att ta bort den här sågdammen ändå, som har funnits där i hundratals år egentligen. Under 2018 i samhället Gislabo, som ligger i Köpings kommun, initierade Länsstyrelsen i Västmanland ett projekt tillsammans med Sportfiskarna med syfte att öppna upp och återskapa fria vandringsvägar i Gislaboån. Ån, som är ett biflöde till Hedströmmen, har under många år spelat en viktig roll i Gislabos långa industrihistoria. Idag används inte Gislaboån för någon industri, men lämningarna efter smedjor och bruk finns fortfarande kvar längs ån, vilket förhindrar vattnet från att flöda fritt. Några som inte trivs i uppdämda vattendrag är fisk och andra djur som är beroende av strömmande vatten för att föröka sig och hitta föda. I den här filmen får ni följa med och se hur dammrivningar går till och hur de berörda i Gislarbo har varit delaktiga i arbetet. Projektet Fritt fram fokuserar inte bara på åtgärderna längs Gislaboån, utan även på hur en tidig och god kommunikation med berörda parter säkerställer ett så bra slutresultat som möjligt. Johan Rudin från Sportfiskarna projektleder arbetet och har kontakter med markägare och närboende. Lennart Ångman, närmaste granne med sågdammen, ett av de vandringshinder som ska åtgärdas, känner som många andra i Gislabo en viss oro inför projektet. Vad det kommer innebära för honom, bygden och den naturmiljö som många värdesätter och känner sig hemma i. Ja, det är förväntansfullt åt båda håll. Det kan bli jättebra projektet eller det kan bli tokigt. Och det är ju liksom en sak som man har lite, ja, man känner lite oro kring. Så. Ja, jag tror ju att kommunikation är bland det viktigaste. Mellan myndigheter och privatister eller företagare eller vad det nu är. Att det finns tekniska beskrivningar och allt vad det nu är, hur alla tänker kring det. Då tror jag att då kan vi få till en jättebra dialog och att det flyter på. Ja, man har ju en bild framför sig och sen ska det hit grävmaskiner och liksom folk och liksom hur blir det i slutändan. Man kan göra det på många olika sätt. Och där tog jag igen det här med just kommunikationen. Att man berättar vad som kommer att ske och försöka och förklara och så. Då är det lättare att förstå och att det blir positivt av det hela. En bit ner längs ån ligger en fastighet där efterlämningarna av en gammal smedja nu utgör ett av de vandringshinder som ska åtgärdas. Tony Alm, vars familj äger fastigheten, har vuxit upp längs ån och spenderat mycket tid i området. Ja, jag är ju väldigt positiv. Jag tycker att det här projekt, sån här typ av projekt skulle jag vilja se överallt i Sverige. Jag ser bara positivt. Ja. Det kommer väl att röra sig lite mer människor här, men det... Ja. Och kanske lite fisk, mer fisk också. Det är de som är likasinnade ofta som kommer att vandra här. Ja. Och det är fantastiskt vegetation. Ja. Sånt här, jag hoppas att det blir på uppföljare. Det finns väl projekt som har varit lyckade hittills redan nu. Men det här måste finnas möjligheter på många ställen i det här landet. Erik Sköld och Olle Ångman är fastighetsägare och närmaste grannar till sågdammen. Den gamla dammen ska rivas, vilket kommer innebära att en vattenspegel som tidigare funnits i anslutning till deras fastigheter nu kommer att försvinna. Eftersom de blir högst berörda utav åtgärderna har de därför involverats tidigt i projektet.
först måste jag säga, då kändes det som att det var ju inget kul. Nej. Det var nog min första reaktion i alla fall, att man tar bort vattenspegeln. Det är ju fint med lite strömt vatten. Ja, verkligen. Ja. Ja. Man är väl lite så, man är ju lite rädd för förändringar många gånger. Ja. Däremot så vet vi ju fortfarande inte egentligen hur det kommer att se ut. Nej. Även om vi har väl lite hum om det. Och det vore ju kul att se att det verkligen blir ett resultat nu det här. Mm. Med att det blir fisk som kommer att leka här. Ja. Det tycker jag. Det blir kul att se. Ja. Ja, det är bara att dra igång och gräva. Ja. Hösten 2019 drog arbetet igång med att riva den gamla sågdammen. Dammen revs i etapper och betongen som tidigare varit ett hinder för fisken bilades bort och fallet fördelades ut. De äldre, mer kulturhistoriskt värdefulla delarna av dammen kunde sparas så att man även i framtiden ska kunna besöka platsen och få en bild av den verksamhet som en gång funnits där. Med hjälp av lastbilar transporteras stenar och grus till platsen och placeras ut i ån där dammen tidigare stått för att skapa en bättre lutning, mindre fall och en mer naturlig miljö för fiskar att vandra i. Sågdammen som rivits var en del av det sågverk som historiskt sett haft stor betydelse för Gislarbo. Även om området idag mest används till bostäder så har kommunikationen kring historien på platsen varit viktig för att kulturvärdena ska bevaras på ett bra sätt samtidigt som naturvärden längs med Gislarboån förbättras. I och med de höga kulturvärden och den historia som finns kring Gislarboån så involverades Peter Kvist, ordförande i Kolsva hembygdsförening, för att representera de kulturhistoriska intressena i projektet. Varför är det så intressant kulturhistoriemässigt i det här området? Ja, det är ju framförallt så är ju det här, det är ju vattenkraften och den har ju bidragit då till järnhanteringen framväxt här. Nedre Hammaren är ju då den äldsta hammarplatsen i Gislarboån. Gislarboån är ju ett biflöde till Hedströmmen. Den smedjan startar ju då någon gång i mitten på 1540-talet. Och var sen i drift, åtminstone fram till 1850-tal så hade man tillverkning där. Mm. Det vore ju väldigt kul om man kunde på något sätt öppna upp det här området som idag är ju helt igenväxt egentligen. Med sly, va? Ja, mm. För att det är ju en väldigt spännande historia, det är ju en väldigt gammal historia. Och då är det ju spännande att man kan kombinera. För att det är klart att det blir ett ingrepp i den här kulturmiljön, men samtidigt så... Ja, det är bättre det än att det bara inte används alls och man inte kan titta på det där och det blir ändå förstört och de här träna och det där till slut. Jag tror helt avgörande för det här projektet har varit att ni från Sportfiskarna har varit så tydliga med hur viktigt det är med den lokala förankringen. Man har från början varit riktigt... hörsam för närboendes förväntningar på projektet. Man har gått varsamt fram. Man har använt lokala entreprenörer. Man har lyssnat på folk i bygden helt enkelt. På många ställen längs med ån genomfördes restaureringsåtgärder. Bland annat kunde stenar som långt tillbaka i tiden rensats ur ån nu återföras ner i vattnet igen och på så sätt skapa en mer varierad strömmiljö. I anslutning till den nedre hammaren, där större maskiner användes vid åtgärderna, tog man hjälp av arkeologen Åsa, som var med och övervakade arbetet. När man ska då vara och arbeta som vi är här i en kulturmiljö, det finns ju alltså en hammare här, eller har legat en hammare där man har tillverkat järn, åtminstone de senaste 500 år i alla fall. Då måste någon vara här och se till de kulturvärden som finns på platsen. Och då har jag varit med idag och dels har jag började med att mäta in alla saker som jag såg, konstruktioner och sådär. Och sen så har jag då tittat på sen så att säga när ni har arbetat med och flyttat stenar och så för att se hur det här har påverkat miljön. Så då har vi en slags förebild och sen så kommer vi att få en efterbild också. Och så passar jag på att titta på själva hur var uppbyggt och hur hängde det ihop sådär när det grävs liksom.
Så man kan säga att en stjärtkontroll består i att man tittar på när andra arbetar. Så kan man säga. Att vi vill ju när man kommer hit även i fortsättningen att man ska förstå att okej, det har varit någonting här. Hur har man utnyttjat den här platsen liksom? Den restaurerade sträckan med forsar, stenblock och lekgrus utgör nu ett naturligt habitat för fiskar och andra vattenlevande arter. Förutom för fiskar blir området även en attraktiv miljö för fågelarter såsom kungsfiskare och strömstare. Och på längre sikt ger åtgärden även möjligheter till nya livsrum, bland annat för den hotade flodpärlmusslan som är beroende av öringens vandring för sin fortlevnad. Efter att projektet avslutats så gjordes ett återbesök i Gislabo för att följa upp och prata med de personer som varit involverade i arbetet under de gångna 2 åren för att höra vad de tyckte om slutresultatet och hur projektet genomförts i stort. Ja, nu sitter vi här igen och på samma plats där vi träffades för 1,5 år sedan. Och då pratade vi om era förväntningar om projektet, hur ni trodde det skulle gå. Och bakom oss har vi en del av resultatet, så hur tycker ni att det har blivit? Bättre än vad jag hade tänkt. Jag kände nog så från första början att det här var inte alls något bra. Mm. Men jag tycker att det har blivit bra. Ja. Absolut, det måste jag säga. Bättre än väntat, ja. Ungefär som du säger Erik, jag tycker likadant. Ja. Nej, men det senare upplägget med alla stenar och vatten som slingar sig fram så här. Mm. Det blev bra. Ja. Nu kan man ju vandra här. Och det, är ju, det ser i stort sett likadant ut. Det forsar liksom lagom mycket hela vägen. Förut har det ju varit en massa stopp. Och sen har det ju liksom runnit över lite uppe vid sågdammen och så här. Och nu är det ju naturligt. Alltså det, och mycket vackrare. Det är mycket vackrare att gå efter ån. Alltså förut hade, jag gillar ju vissa partier förut. Nu tycker jag helheten är bra. Verkligen över förväntan. Det vart mycket, mycket bättre här. Jag ville ju ha den här vattenspegeln och även med min far då var väl lite för det. Men det är ju som sagt då, det här nya, det är man ju alltid lite orolig för. Men som det ser ut nu är ju så snyggt och vart så bra. Gör folket, markägaren, delaktig från första början. Det tror jag verkligen är ett vinnande koncept. För det hör man ju jämt och ständigt. Myndigheten de bara bestämmer. Men kan man liksom vända på det så tror jag att det blir mycket, mycket bättre.
här filmen har gjorts inom projektet Life IP Rich Waters med stöd av EU:s Life-program och Havs- och vattenmyndigheten. Projektet Fritt fram i Gislavån genomfördes av Sportfiskarna och Länsstyrelsen i Västmanlands län med medverkan av Mälarenergi AB.